1-1 mot Bjästa femma. Ja, det blir det. Det är 1-1 precis som du säger. Och det blir lite stabbigt där. Vi har inte riktigt hittat fram liksom, en pinne liksom. 1-1. Hur tycker du det funkar i backlinjen? Känner lite. Jakob Hägglund hänger inte riktigt med. Men ger han ett par månader till så tror jag redan. Jag var för 3 år sedan. Hur mycket påverkar det att vi lirade 3x30 istället för 2x45? Jag tror det hade gynnat oss, för vi var inne i en bra period där när vi gör 1-0 också. Så att hade vi kört 2x45 hade vi flyttat ut dem i slutet på halvveckan också. Borde ni avgjort det innan det blev 1? Ja, det borde vi. Vad betyder det här för fortsättningen? Jag vet inte, det är jul. Hur går vi på jul egentligen? Och vad händer sen efter julledigheten? Då åker vi till Thailand i 3 veckor, så kör vi igång.